Till att debattera svaret från statsrådet Peter Eriksson, Miljöpartiet, på interpellation 319, demokratioffensiven, av Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna. Och först går ordet till statsrådet. Varsågod. Tack, fru talman. Ludvig Aspling har frågat mig om varför det inte görs effekt- och landutvärdering av demokratibiståndet, liksom om demokratisatsningen innebär några nya arbetsmetoder. Ludvig Aspling frågar också om parlamentsstödet till Zimbabwe resulterat i en ny lag mot barnäktenskap. Nästan hälften av världens befolkning lever i länder där demokratin har tagit steg tillbaka de senaste 5 åren. Genom vår biståndspolitik och utrikespolitik ska vi göra vad vi kan för att skydda, försvara och utveckla demokratin i världen. Ludvig Aspling påstår att regeringen i redovisningen av demokratibiståndet väljer att slopa det som kallas impact assessment. Det stämmer inte alls. Varken uppföljningen eller utvärderingen har förändrats. Ingen utvärdering av demokratibiståndets effekter har heller tagits bort. All verksamhet inom demokrati följs upp löpande, liksom andra inom andra tematiska områden. Utvärderingar genomförs strategiskt, därtill stödjer Sverige forskning och mer djupgående analys och utvärdering. Vi har därför inte slopat något utan fortsätter som vi brukar inom det här området. Regeringen bedriver ett utvecklingssamarbete med genomgående fokus på resultat. Det ska skapa verklig och hållbar förändring för kvinnor och män, flickor och pojkar som lever i fattigdom och förtryck. Sidas utvecklingssamarbete utvärderas löpande både internt på myndigheten och av externa utvärderare. Därtill utvärderas och analyseras biståndet av expertgruppen för biståndsanalys, EBA, som är en oberoende aktör. Under senare år har EBA gjort flera studier inom demokratiområdet, bland annat en utvärdering av 20 års svenskt demokratistöd till Kambodja. En av EBAs nu pågående studier utvärderar effekterna av svenskt och internationellt demokratistöd under en längre period, från 1995 till 2017. Vi har under en tid förändrat strukturen för biståndet till Kambodja just. Vi har gått från ett samarbete med staten till att stötta det civila samhället i större utsträckning, och det har visat sig vara avgörande för att en del av de prodemokratiska krafterna ska kunna fortsätta verka i landet. I utvärderingen går att läsa att svensk bistånd gett ett betydande mervärde vad gäller 5 grunddrag. Nerifrån och upp processer, tillväxt av oberoende civilt samhälle, mobilisering på gräsrotsnivå, folkligt deltagande, utbildningsnivå och politisk medvetenhet. Det är viktigt att ha i åtanke att utvecklingssamarbete genomförs i kontexter som ser väldigt olika ut. Inte minst vad gäller den demokratiska utvecklingen. Landutvärderingar som den om Kambodja kan öka vår förståelse om vad som gör skillnad. Jag vill också understryka att både kvantitativ och kvalitativ uppföljning behövs. Kvantitativa data har fördelen att vara mer precisa och underlätta jämförelser, men långt ifrån allt låter sig fångas i siffror. Vad forskningen visar, vilket Sida nyligen också redovisade i en skrivelse till regeringen, är att det finns en positiv effekt av demokratibistånd på demokratiutveckling. Demokratisatsningen som regeringen genomför nu innebär nya aktiviteter, initiativ, kanaler och samarbetspartner. Vår demokratisatsning betyder att vi är med och bidrar där vi ser en möjlighet att demokrati kan gå framåt. I länder som Etiopien, Ukraina och Armenien har vi ökat vårt stöd för att bidra till en positiv utveckling. Detta sker med bakgrund till de rapporter som ambassaden ger, men även det som andra aktörer på plats rapporterar om, såsom EU, Världsbanken och FN. Arbetsmetoderna som idag finns inom biståndet är både bra och effektiva, men förbättringar kan och ska alltid eftersträvas. Regeringen gav i somras Sida i uppdrag att se över hur myndigheten kan utveckla och stärka arbetet för att främja demokrati genom utvecklingssamarbetet. Sida har inkommit med en skrivelse som svar, och regeringen tittar nu på hur vi ska ta det här arbetet vidare. Men förutom Sidas program och projekt så består demokratisatsningen även i ett omfattande diplomatiskt och politiskt engagemang från våra ambassader och UD.
liksom påverkan på en rad centrala organisationer inom FN och andra delar av det multilaterala systemet. Det svenska stödet avslutningsvis till FNs utvecklingsprograms kapacitetsbyggande insatser till Zimbabwes parlament syftade bland annat till att genomföra och anpassa lagstiftning i enlighet med landets konstitution från 2013. Stödet har bidragit till att ett flertal rekommendationer från parlamentets olika kommittéer fick gehör i arbetet med den allmänna budgeten 2017, inklusive i frågan om att göra barnäktenskap olagliga. Arbetet ledde bland annat till ett utkast till ett lagförslag som dock ännu inte har antagits. Trots ett prejudikat från konstitutionsdomstolen som fastställer att giftermål under 18 års ålder inte är tillåtet är därför barnäktenskap fortsatt förekommande i Zimbabwe. Tack så mycket. Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna, varsågod. Tack så mycket. Ja, om det hade varit så att vi hade kunnat göra en pengaröverföring till civilsamhället eller regimen i icke-demokratiska länder och på så sätt på något sätt få dem att bli mer demokratiska, då hade ju vi naturligtvis också sagt ja till det. Den här debatten handlar alltså inte om huruvida idén om demokrati i utvecklingsländer är möjlig eller om den är önskvärd. För det håller vi med om naturligtvis. Det som vi vänder oss mot inom demokratibiståndet är dels hur det marknadsförs, hur det redovisas, men framförallt den naivitet som regeringen visar i vilka metoder man väljer för att främja just demokrati. Enligt UDs politiska strategi kommer demokratibiståndet att förbättra, och jag citerar här, demokratiska principer, medborgerligt deltagande, åtnjutande av mänskliga rättigheter, representativitet, maktdelning, ett fungerande rättssystem, fria medier, oberoende institutioner och jämlikhet och social integrering. Det här låter ju fantastiskt, men om man skrapar lite på ytan och läser Sidas resultatredovisningar så ser man snabbt att den här marknadsföringen i bästa fall är baserad på optimism som gränsar till dumhet. För det första finns överhuvudtaget ingen systematisk impact assessment i Sidas årsredovisning. Och med impact assessment så menar jag alltså en bedömning av den konkreta effekt på samhället som demokratibiståndet har haft. Det står saker som att en insats för valobservatörer, och jag citerar här, bidragit till förutsättningar för förbättrade valprocesser. Slutcitat. En riktig impact assessment i det här fallet hade ju undersökt huruvida valprocesserna faktiskt blev bättre. Men det väljer man att inte göra, och sådana saker går ju faktiskt att mäta. För det andra så finns ingen förklaring på hur vissa aktiviteter överhuvudtaget bidrar till ändamålet. För mig är det långt ifrån självklart hur festivaler för dans, teater, film och storytelling kommer att förbättra demokratin i Mellanöstern. Jag skulle gärna vilja veta hur det här hänger ihop, men sån förklaring finns inte heller. För det tredje innehåller redovisningen rena felaktigheter, som att det svenska parlamentsstödet i Zimbabwe skulle ha bidragit till ett förbud mot barnäktenskap. Det här är inte sant. För det tredje finns ingen redovisning av hur biståndet påverkar mottagarländernas demokratiindex i det lite större perspektivet. Och det här tycker jag är en väldigt intressant fråga. Man skulle ju till exempel kunna använda tidningen The Economists demokratiindex och mäta hur mycket pengar som man investerar i bistånd, demokratisatsningar i olika länder och hur mycket demokratiindexet förändras. Någon sån genomgång finns inte heller. Gjorde man det så skulle man se att de länder som får väldigt mycket demokratistöd, inte bara av Sverige utan också EU, inte verkar bli särskilt mycket mer demokratiska. Bland länderna i det östra partnerskapet och Turkiet till exempel går ju utvecklingen ofta i motsatt riktning trots enorma investeringar i demokratistöd. Detsamma gäller länder som Afghanistan, Tanzania, Somalia och så vidare. Jag skulle därför vilja ställa några enkla frågor till biståndsministern. Varför redovisas ingen riktig impact assessment av samtliga program eller projekt inom demokratibiståndet? Exakt hur bidrar dans, teater, film och storytelling till demokratisering av Mellanöstern? Varför görs ingen systematisk utvärdering av biståndets långsiktiga resultat på landnivå i alla fall? Det finns ju vissa enskilda utvärderingar så som biståndsministern pekar på. Men i samtliga fall finns ju inte det här. Och är det sant att Sveriges stöd till Zimbabwe resulterat i en lag mot barnäktenskap? Det står ju så i Sidas årsredovisning. Men är det här sant? Tack. Tack så mycket. Statsrådet Peter Eriksson, Miljöpartiet. Varsågod.
Ja, tack fru talman. Jag har svarat redan på en del av de frågorna som Ludvig Aspling ändå väljer att ställa igen. I inledningen i det förra anförandet som jag tog upp så nämnde jag att i världen som helhet så går utvecklingen tyvärr åt fel håll när det gäller demokrati och mänskliga rättigheter. Det är en väldigt oroväckande utveckling som berör alla världsdelar tyvärr. Och det är det som har varit utgångspunkten för att vi från regeringens och utrikesdepartementets sida och jag driver nu en demokratisatsning som innebär att vi stärker de politiska insatserna både ekonomiskt och politiskt inom hela det här området och som gäller hela vårt biståndsarbete. Alla insatser vi gör från Sida och är utsatta för utvärderingar av olika slag. Och därför är det rent nonsens att påstå att det inte skulle ske någon utvärdering av det vi håller på med. Det görs av alla insatser. Men den satsning som vi nu pratar om, den demokratisatsning som vi nu pratar om, den har påbörjats precis nu. Och den kommer att fortsätta i flera år framöver. Och jag tror inte att det kommer ensamt att kunna vända utvecklingen i världen. Det är ganska naivt att tro den saken. Men syftet är att vi ska kunna bidra genom att stärka våra insatser, vara mer enhetligt inriktade och hela våra resurser när det gäller ambassader, politiskt arbete och våra biståndsorganisationer ska vara inriktade på det. Så ska vi kunna bidra, och särskilt om vi gör det tillsammans med andra länder och de multilaterala organisationer vi har i världen, till att vända den här utvecklingen. Tyvärr tror jag inte, och har inte förväntat mig heller, att Ludvig Aspling skulle delta i ett sånt arbete. Ludvig Aspling är ju snarare företrädare för ett parti som engagerat sig att motverka demokratin och kommer från rötter som är klart antidemokratiska. Och i varje land som Asplings kamrater får ett genomslag och makt så har det lett till försämrad utveckling när det gäller rättssamhälle och när det gäller mänskliga rättigheter. Så att jag hade inte förväntat mig något stöd därifrån, utan jag har snarare räknat med att man skulle få den här attityden att det är meningslöst att försöka kämpa mot en negativ utveckling på det här området. Pengarna kastas bort. Jag tror inte det. Jag tror att det är en helt avgörande fråga för att vi ska leva i länder med fred och frihet i framtiden, om vi ska kunna vända den här utvecklingen. Tack så mycket, Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna. Ja, tack så mycket. Jag noterar att biståndsministern glömde att förklara hur dansen och teatern bidrar till demokrati. Men vi har ju fler replikskiften här, så du får ju en ny chans alldeles snart. Om vi då går över till det som biståndsministern lyfter i interpellationssvaret, då står det så här: varken uppföljning eller utvärdering har förändrats. Ingen utvärdering av demokratibiståndets effekter har heller tagits bort. Vi fortsätter som vi brukar. Jag tror att biståndsministern missförstår mig lite här. Jag säger inte att ni har tagit bort någonting. Jag säger att ni aldrig har skött det här på ett bra sätt. Sida har aldrig, inte så länge som jag har varit här, den här mandatperioden och förra, systematiskt redovisat en riktig impact assessment av demokratiprojekten. Men man har gjort vissa enskilda utvärderingar, så som i fallet Kambodja till exempel, som Peter Eriksson själv lyfter. Här påstår regeringen då att svenskt bistånd gett ett betydande mervärde vad gäller fem grunddrag: nerifrån och uppprocesser, tillväxt av oberoende civilsamhälle, mobilisering på gräsrotsnivå, folkligt deltagande, utbildningsnivå och politisk medvetenhet. Det är viktigt att notera att inget av det här säger någonting om huruvida staten Kambodja har blivit mer demokratisk eller inte. Och det är viktigt också att jämföra det här med det syfte som står i Utrikesdepartementets politiska strategi. Den pratar ju om åtnjutande av mänskliga rättigheter, fungerande rättsstat, fria medier och så vidare. Tittar man på Kambodjas demokratiindex, vilket tar hänsyn till just de faktorerna, så har ju det försämrats under den här perioden som biståndet har pågått. Det började på 4,77 år 2006 och slutade på 3,59 år 2018.
Jag tycker att det är uppenbart här att Sida medvetet väljer att utvärdera biståndet utifrån helt andra kriterier än man lovat att förbättra. Man lovar att åstadkomma en fungerande rättsstat och mänskliga rättigheter. Men när man sedan redovisar vad man har gjort, då har man skapat mervärde för nedifrån och upp-processer och politisk medvetenhet. Och sådana saker är ju naturligtvis helt omöjligt att mäta på ett objektivt sätt. I svaret nämner statsrådet också, och jag citerar här, det forskningen visar, vilket Sida nyligen redovisade i en skrivelse till regeringen, är att det finns en positiv effekt av demokratibiståndet på demokratiutvecklingen. Men, Peter Eriksson, hela citatet ur den här skrivelsen lyder så här. Positivt om en svag effekt på demokratiutvecklingen. Förväntningarna på resultat på nationell nivå ska hållas på en låg nivå. Sannolikheten är liten att demokratibiståndet ska leda till en auktoritär stat övergår i en demokratisk. Ni tror att ni kommer undan med såna här smålögner för att biståndet kanske inte granskas så ofta av journalister, men här i Sveriges riksdag läser vi våra fotnötter och här kommer ni inte undan. Samma sak gäller den påstådda lagen mot barnäktenskap i Zimbabwe. Nu slirar ju statsrådet lite grann här på vad som står i svaret i interpellationen. För där står det att arbetet ledde bland annat till ett utkast till ett lagförslag som dock ännu inte har antagits. Men det är ju inte det står i Sidas årsredovisning. I Sidas årsredovisning så står det att parlamentsstödet ledde till ett förbud mot barnäktenskap. Men det är ju inte sant. Eller hur? Ingen sån lag har antagits. Skälet till att jag lyfter det här är för att det är rätt uppenbart att Sida utnyttjar det faktum att väljarna inte riktigt har koll på allting som händer ute i världen och att man därför känner sig bekväm med att påstå saker som inte är sanna. Jag misstänker att om man detaljgranskade den här redovisningen så skulle man upptäcka betydligt fler såna här smålögner. Men det har jag tyvärr inte haft tid att göra. Och jag måste fråga statsrådet om han tycker att det är okej. Jag vill också påpeka att jag säger inte att ingen utvärdering av effekterna har skett. Det jag säger är att ingen riktig impact assessment har skett. Det är det som är poängen här. Och jag väntar fortfarande på förklaringen om tack så mycket, hur och då går ordet över till statsrådet demokrati. Peter tack. Eriksson, Miljöpartiet. Varsågod. Ja, fru talman, jag vill bara vara tydlig med att det är inte jag och Sida som slirar i första hand på sanningen, utan det är Ludvig Aspling här som påstår att saker lägger saker i min mun och i Sidas mun som man inte riktigt har sagt och plockar ut detaljer. Det är självklart så att när vi gör nu stora insatser på klimatområdet så har vi inte lyckats vända utvecklingen i världen för det. Det är också så inom demokratiområdet. Och det är ingenting som jag undanhåller. Jag säger att det är skälet till att vi måste stärka arbetet. Förstärka det här, de här insatserna i fler delar av världen och också riktade till rätt områden. Demokratiutveckling går åt fel håll. Och det är inte jag ensam. Det säger man inom alla institut som bevakar och forskar på det här området. En stor del av världens befolkning, kanske en majoritet till och med av världens befolkning, lever i länder där utvecklingen går åt fel håll. Svensk bistånd har inte lyckats vända det här. Det är ingenting som man behöver undanhålla eller skämmas för, utan det är faktiskt relativt, om man ser i ett globalt perspektiv, ganska små insatser vi har lyckats göra än så länge. Men för de människor som berörs så har det ändå varit viktigt. Och vi vet inte, jag håller med om att utvecklingen i Kambodja har gått drastiskt åt fel håll de senaste åren. Men vi vet inte vad som hade hänt om inte vi hade varit där. Om det hade då funnits det civilsamhälle som ändå finns där idag som försöker stå upp och göra någonting mot den negativa utvecklingen. Så jag anser att man måste kunna hävda att det har gjorts positiva insatser i världens länder även om utvecklingen totalt sett eller i det landet går totalt sett sammantaget åt fel håll. Och jag är mycket bekymrad både över demokratiutvecklingen i världen och hur det ser ut i Sverige idag.
Därför att vi ser hur partier med en historia som inte alls är positiv till demokrati växer, tar sig större utrymme. Vi har en samhällsdebatt som är allt mer hot och hat som dominerar i mycket av de sociala medierna vi har. Och vi måste allihop som värnar demokrati, yttrandefrihet, pressfrihet göra vad vi kan för att vända den här utvecklingen. För jag tror att det är en väldigt viktig och farlig trend som vi är inne på. Och jag tycker att det är också oroväckande att behöva stå i talarstolen med riksdagsledamöter som bara har som syfte att misskreditera och misstänkliggöra insatser för att vi ska försöka få till en anständig värld. Tack så mycket. Då var det slutreplik för Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna. Tack så mycket, fru talman. Dansen, Peter Eriksson. Jag väntar fortfarande på ett svar. Hur bidrar dans och teater till demokratisering av Mellanöstern? Du får ju en chans till här. Och nu vill jag ha ett rakt svar. Ja, jag ska ta det. Jag tycker att Peter Eriksson också sätter lite huvudet på spiken här när han säger att vi vet inte hur det hade sett ut i Kambodja om vi inte hade varit där. Nej, och det gör vi ju inte därför att vi har ingen riktig uppföljning av effekterna av biståndet. Hade vi haft en riktig och rejäl impact assessment av projekten som vi gör, då hade vi antagligen vetat vad som hade hänt om vi inte hade varit där. Jag måste också upplysa biståndsministern om vad som är riksdagens uppgift. Vi granskar regeringen. Det är alltså min uppgift att läsa era utvärderingar, läsa era skrivelser och hitta fel i dem. Det är det jag får betalt för. Och att klandra mig för att jag står här och gör det, det tycker jag är ganska lågt. Det är därför vi finns här, Peter Eriksson. Jag skulle också vilja återvända snabbt till det här lagförslaget om barnäktenskap. Det är inte så att jag snör in på det här, men jag tycker att den är ändå indikativ för mycket av biståndet generellt. Frågan om barnäktenskap är komplicerad i många kulturer. Det pågår en ganska livlig debatt i många utvecklingsländer mellan traditionalister å ena sidan och kanske modernister, om man vill uttrycka det så, och den andra. Men det är ju inte så att de här personerna har upptäckt att barnäktenskap är fel därför att det har kommit en svensk som har åkt ner dit och liksom tillrättavisat dem, och nu har de kommit på att det här med barnäktenskap, det är ju inget bra. Det finns massor med människor i de här länderna som tycker att det här är fel. Och det är en process som i de flesta fall, tror jag, kommer att leda fram till förbud med eller utan svensk hjälp. Mycket av den här typen av insatser tror jag faktiskt inte behövs. Men nu har vi ett replikskifte kvar, Peter Eriksson. Jag är väldigt spänd på att höra hur dans, teater, film och storytelling förbättrar den demokratiska situationen i Mellanöstern. Jag är väldigt, väldigt spänd på att höra ditt svar. Tack! Tack så mycket. Och då var det slutreplik för statsrådet Peter Eriksson, Miljöpartiet. Ja, jag ska ta tillfället att svara på två saker till ytterligare här. Och det är ju dels med barnäktenskap som då Ludvig Aspling anser att det inte behövs något svenskt arbete på det området. Det är ju tvärtom så att vi gör rätt stora insatser när det gäller SRHR och övergrepp mot barn och ungdomar i många länder, inte minst i Afrika. Och det har betydande effekt i många fall. Och i det här fallet i Zimbabwe så har svenska insatser varit med och arbetat för en förändring, och man har inte kommit ända fram till att en ny lag har antagits, men det finns ingen anledning att tro att inte det ändå har bidragit på ett positivt sätt till den utvecklingen som det har gjort, som jag vet att det har gjort i många av de andra länder vi jobbar i. När det gäller dans och kultur generellt sett, så är det ju också så att i många av de länder som har stora konflikter så är ett samtal, en dialog, en kulturevenemang kan ofta vara bidragande för att skapa en situation som kan också minska konflikter och ska överbrygga motsättningar mellan grupper och människor. Och det är naturligtvis bidragande till att få en anständig och bättre situation i olika länder. Men som en grund och avslutningsvis vill jag ändå säga att jag har stort hopp om att Sverige, inte ensamt men tillsammans med andra länder i demokratisatsningen, kan göra ännu mer och också bidra till att vi får en bättre utveckling när det gäller demokrati i världen. Men vi kommer inte ensamma att kunna vända det.
Tack så mycket. Och då var debatten med anledning av interpellation 319, demokratioffensiven av Ludvig Aspling, Sverigedemokraterna, avslutad.